där! Hej skidskyttevänner och välkommen till årets första svekup. Är ni taggade? Ja! Jättetaggade! Ut och kör! Kom igen, spräck över kranen! Alla är glada och gobba. Det var helt fantastiskt. Jag har 10. Har 10? Hej! Det är jättekul på hemmaplan också. Och vi har ju under säsongen 10 stycken deltävlingar att se fram emot. Men de två första kommer avgöras precis här. I Mora. Och något som jag verkligen vill nämna är att det väntas deltagarrekord redan första tävlingarna. Så att inför morgondagens distans har vi 243 deltagare anmälda och det ser vi så mycket fram emot. Och med en större tävlingsklass så har vi även utökat poängräkningssystemet. Så det här är en nyhet för i år. I år får 30 främsta deltagarna i varje klass poäng istället för 14 som det har varit tidigare. Förhållandena inför tävlingarna, jag tror ni kan skymta en del här bakom. Det ser fantastiskt ut. Lite kallt kanske, termometern just nu visar minus 14. Men tävlingarna börjar inte förrän imorgon. Så att, häng med på lite upptakt. De som ska tävla så får de lämnas in. Ja. Snart nere på mållinjen. Snart en mållinje? Ja, nej. Bara en jobb, bara små svårt. Okej, ja men det är godkänt. Ja, det är godkänt med råge. Okej, bra. Det är lite krångligt. Yes, Jörgen, en av våra konsulenter. Du befinner dig här i Mora. Hur är det? Jo, men det är toppen. Så mycket härliga skidskyttar. Och att få vara med på premiären är jag lite extra med. Alla är glada och goda. Ja, vad har du för förväntningar nu på dagen? Alltså, jag har goda förväntningar, speciellt på dem från Region Syd. Då, eftersom jag själv är konsulent i den regionen så... En extra tumme för dem, men ja, jag tycker att alla presterar riktigt, riktigt bra. Känner du nöjd? Härligt. Nils? Ja. Emma? Vad har du för förväntningar på dagen? Vi får åka hela banan. Vi har det. Springa sig. Topp 10. Topp 10. Vad ser du mest fram emot då? Skjuta. Ja. Härligt. Lycka till. Tack. Ska det bli kul? Ja, det ska bli jättekul. Och hemmaplan också. ...22,8 för Fanny Johansson, 25,1 för Amanda Nordqvist. Yes, och där var lördagens distanstävlingar igång. Och det skulle nu avgöras i 10 olika tävlingsklasser vem som drog det vassaste strået. Och i de yngsta klasserna, damer och herrar 16 år, så var det Elmer Nolander från I21 och Moa Kristiansson från Dalajärna som tog hem segern. Och i den äldsta klassen, seniorerna, så var det Bente Skåle från Tullus och Limas Tobias Arvidsson som tog hem en varsin seger. Ja, det var två där uppe i alla fall då, sen hon drar. Hur har det varit? Ja men det har varit bra. Hur har det gått? Åkningen kändes lite trög men skyttet tycker jag okej. Okej lopp att vara första. Hur hade du det på banan? Det var jättetufft. Hur gick skyttet då? Alltså det gick bättre än vad förväntat i alla fall. Och vad har du för förväntningar på säsongen? Ja, att skyttet ska bli bättre. Härligt, lycka till! Det var tungt. Men att benen var stumma. Jag märkte att de tränar också. Ja, det är träning det här året. Ja, fan ja, det vet jag. Kolla! Emelie och Daniel, ni är på plats i Mora. Hur är det att vara här? Jättehärligt. Kul att säsongen har dragit igång. Precis. Premiärtävlingen i skidskytte för min del. Så att jag
mäkta imponerad av gårdagen och ser fram emot dagens tävling. Ja, har ni något ni vill skicka med åkarna så här nu då, när det är första deltävlingen av Sweco? Absolut, ett stort lycka till. Definitivt. Ut och kör. Ut och kör. Ha roligt. Och söndagen skulle sen bjuda på spännande sprintdueller. Och för att nämna några namn så var det ju tre personer som drog en dubbelseger här under helgen. Och det var juniorerna Elmer Nolander och Anine Karlsson och Tobias Arvidsson på seniorsidan. Okej, nu står jag här med Emma Larsson och Anine Karlsson, segrarinnorna i damer 16 och damer 17. Emma, hur var ditt lopp? Det var väldigt roligt idag och igår. Ja. Jo, men det var jobbigt, men det var kul ändå. Vad var det bästa? Jag gillade det sista varvet. Det var stumt, men det var kul. Och Anine, kan du ta oss igenom ditt lopp? Ja, jo, jag var väldigt nervös innan och sen försökte jag bara fokusera och tänka på att ta det lugnt och bara göra mitt. Och det, ja, det gick väl ändå rätt så bra, tycker jag. Ja. Emma då, vad har du för förhoppningar på säsongen nu? Jag vet inte, jag vill bara göra mitt bästa. Ja. Du då, Anine, hur skulle du summera den här helgen i Mora? Du har två segrar. Ja, jag vet inte. Det är helt fantastiskt. Jag har ju haft lite svårt med skyttet och så innan, så det är jättekul att se att jag har förbättrats och så. Sådär! It's a wrap, säger man väl. Nu är vi i alla fall i mål med årets första och andra deltävling av året Sweco. Nya skidskyttebekantskaper har knutits, gamla vänner har samlats igen och vi är igång med Sweco-säsongen. Det har snurrats hela 4000 varv på tävlingsbanorna här i Mora. Vi har fått sett fantastiska insatser både i spåret och på vallen, men också bland alla funktionärer som har ställt upp och gjort det här möjligt. Och den här deltävlingen har ju arrangerats av Mora Biathlon och Tommy Höglund, han sa så här om deras insats. Det har varit jättebra. Jag är så nöjd med vårt arrangemang. Vi har haft väldigt många deltagare. Igår hade vi över 240 stycken med bland annat 28 tjeckiska gäster och över 200 idag. Det har fungerat jättefint, arrangemangen, och vi har sett många fina resultat. När det är så många så är det väl några som inte är nöjda med helgen. Vi har tyvärr fått bestraffa någon som har åkt få runder och lite såna grejer, men det hör liksom till någonstans. Och vad skulle du säga att det innebär för klubben Mora Biathlon att arrangera en Sweco? Det är ett stort arbete, samtidigt är vi väldigt glada för att vi kan göra det. Och det som är så fantastiskt, tycker jag, det är att jag skulle säga att nästan hälften av de här funktionärerna, de är så att säga volontärer. De är inte med i klubben och har barn som de känner ett ansvar för att hjälpa till, utan de kommer hit för att de tycker det är kul att vara en del av arrangemanget. Och det är jag jätteglad för att de vill göra. Vi ses i Piteå den 5-7 januari, så fortsätter vi deltävlingarna där. Ha det bra tills dess. Hej!